Hej och välkomna till Parasport Sverige och våra samtal om hur vi får mer parasport i Sverige. Vi har bjudit in samtliga riksdagspartier för att prata om hur vi tillsammans kan förbättra, göra bättre förutsättningar för parasport i hela Sverige. Med mig här i studien har jag Åsa Linares Norlin, ordförande i Parasport Sverige. Mm. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Mm. Varför då? Ja, men vi gjorde ju en studie för ett antal år sedan där vi identifierade ett antal områden som blev problematiska när vi såg att en person ska ta sig från ett inaktivt liv till ett aktivt liv. Och det är flera olika stationer som, där det kan uppstå mer eller mindre svårigheter för att kunna göra hela den resan. Mm. Och utifrån det så tog vi sen fram det här parasportpolitiska programmet. Som innehåller olika delar och de tänkte vi prata om. Mm. Och som bygger på ett samspel och ett samarbete mellan oss, resten av idrotten och politiken kan man säga. Ja, det kan man göra, och också på en individuell nivå ligger ju en del av det här. Så det är både på strukturell nivå men också på individuell nivå. Mm. Och en del av det här har vi enbart ansvar för inom idrotten, och andra delar har samhället i stort, det statliga kanske i första hand, och kommuner ansvar för. Och en del är tydlig att här behöver vi hitta en mötesplats. Mm. Där vi kan göra en tydlig överlämning så att vi kan få det här att fungera. Och apropå det, överlämning och mötesplats, så vi är jätteglada att vi har med oss Per Lodenius, idrottspolitisk talesperson för Centerpartiet. Välkommen Per. Tack så mycket. Både bredd och elit och starten på den här resan som man som parasportare ska kunna göra handlar ju ganska mycket om lusten att träna och möjlighet att komma i träning. Vi ska få höra en röst om förutsättningar för det som vi kan prata lite om sen. Hej, Agneta Rotammar heter jag. Jag bor i Tyresö, lite utanför Stockholm. 2012 så blev jag dålig och trodde att jag aldrig mer skulle få åka längdskidor. Men på Start Impossible Camp i Östersund i januari 2019 så fick jag äntligen komma ut på snön igen. Jag fick åka sitski på längden. Det var magiskt härligt, en underbar känsla. Och sen tänkte jag att ja, nu så kan jag börja åka i någon klubb när jag kommer till Stockholm hem igen. Men det finns ingen klubb här. Så jag hoppas verkligen att det kan bli en klubb framöver för mig så att jag kan vara med. Hej! Där hörde vi Agneta Rothammar som i Tyresö i Stockholm med mängder av skidföreningar men ingen sitski. Mm. Vad handlar det här om, Åsa? Vi jobbar ju sedan ett antal år tillbaka med att inkludera parasport till sitt respektive specialidrottsförbund. Vi har ju, som du var inne på, ett specifikt parasportförbund som huserar ett antal idrotter idag. Men sen har vi också vanliga idrottsförbund eller specialidrottsförbund där man har parasport. Antingen att vi har lämnat ifrån oss det från oss, eller att det har vuxit upp. Mm. I den idrotten. Jag håller på med segling, och segling har alltid legat inom Svenska Seglarförbundet. Mm. Och det här är ju en, hela anledningen att vi gör det här arbetet är ju att vi tycker att vi ska hitta den gemensamma nämnaren, och det är ju idrotten. Mm. Det är ju framförallt inte funktionsnedsättningar som förenar oss, utan det är ju lusten till idrott och glädjen. Åka skidor. Ja. Precis. Ja. Och att då ska det höra hemma där det hör hemma, så att säga. Och därför så tror jag också att i den här övergångsskedet så har ju inte varenda förening allting på plats. Nej. När det gäller vilken utrustning man behöver. Vad säger du Per om Magnetas beskrivning där? Varför kan hon inte åka sitt ski i Stockholm, och hur ska vi se till att den möjligheten finns? För det första så är det jättesynd att det inte finns någon förening som kan erbjuda, eller rättare sagt att jätteskoj alla föreningar, precis som Åsa är inne på här, att det handlar ju ändå om samma idrott, det är bara det att man har lite olika förutsättningar i utrustning i det här fallet egentligen. Och då handlar det visserligen, eller först och främst också om att utbilda ledare, och där har ju ni i idrottsrörelsen ett otroligt stort ansvar, men samtidigt måste ni också kunna få både monetära, alltså ekonomiska resurser för det, men också möjligheter till att sprida. Sen så nummer två så är det just utrustningen. Och det här handlar om mycket också den som kanske just har fått en skada, eller att du är en ungdom som vill pröva på olika sporter. Jag menar en ungdom idag som inte har funktionsnedsättning
kan pröva på flera olika sporter. Man kanske bara behöver köpa nya skor, visserligen kan det kosta ganska mycket också. Men har en funktionsnedsättning kan du behöva en speciell rullstol, eller i det här fallet då en sitski. Och det är ingenting som du bara går iväg och köper det första du gör. Här har ju vi ett förslag som vi har drivit i flera år och som vi från Centerpartiet driver. Det är att vi vill ha ett nationellt parasportbibliotek. Och det ska vara där det finns alltså utrustning som du ska kunna låna just för att kunna pröva olika idrotter. Och att vi skulle ha ett nationell nivå, det är därför att vi tror att för regionerna så kan det vissa regioner bli för små för att ha en utrustning med ett antal, låt oss säga, rullstolar för rullstolsrugby, ett antal sitski i olika storlekar. För det handlar ju också om att ha bredd. Det handlar också om att föreningar skulle kunna låna utrustning från det här biblioteket, exempelvis mål och bollar för goalball. Istället för att pröva på, finns det ett intresse, finns det någon möjlighet för oss att driva det här? För att det är inte första man gör att gå iväg och köpa en sitski för ett antal 10 000 kronor bara för att pröva på om det är min idrott. Det är väldigt viktigt att ha den här möjligheten. I det parasportpolitiska programmet så kräver eller föreslår Parasport Sverige att det ska finnas tydligare kriterier för inkludering för idrottsföreningar överhuvudtaget. Alltså att man ska kunna tillsammans eller i nätverk eller hur man nu löser det kunna erbjuda idrott för alla inom sin idrott. Vad säger du om det? Borde kraven på föreningarna vara tuffare? Jag tror att det här ska ligga på distriktsnivå. Jag själv bor ju ute i Norrtälje då, på landsbygden, där det finns väldigt många små föreningar. Och där kan det vara svårt att överhuvudtaget möta upp alla de här kraven. Men om man på det sista nu så kan man så att säga, poola de här resurserna mellan flera klubbar. Man gör ju det exempelvis vissa elitsatsningar. Och då kan man även göra det inom parasportsatsningar. Så att alla får den här möjligheten. Men sen är det viktigt också, speciellt bland yngre, att ledare får en kunskap så att man kan faktiskt ha med ungdomar med olika förutsättningar och spela och idrotta tillsammans oberoende av vilka funktionsförutsättningar man har. Men här handlar det om, så återigen, så att resurser för att kunna både utbilda ledare men också, tror också på distriktsnivå man får jobba väldigt mycket med de här frågorna. Men sen är det återigen tillgång till utrustning och det ska kunna vara billigt, bra, egentligen inte kosta någonting för att kunna pröva på idrotter. Sen är det när man gör en större satsning självklart så precis som alla andra som idrott så kanske man behöver lägga egna resurser på utrustning, men för att kunna uttaget pröva. Jag tittar på min egen son som nu är 25 år, men han prövade tror jag minst 5-6 olika idrotter innan han fastnade för vad han ville hålla på med. Och så måste ju alla kunna ha den förutsättningen, men måste du skaffa dyr utrustning för varje försök, varje prov du ska göra, men det är klart att då kanske det faller den på första häcken om man säger så. Precis. Och, Åsa, du nämnde ju inledningen här, den här hinderbanan på vägen till. En viktig faktor, det är ju det här med färdtjänst att kunna ta sig. Vi ska lyssna på en annan röst som beskriver om utmaningar kring färdtjänsten. Hej, jag använder mig av färdtjänst och den formen av färdtjänst jag använder tillåter mig endast att ta med den rullstol jag använder till vardags. Jag utövar idrotten rullstolsrugby och i den idrotten har man en specialutformad rullstol just för den sporten. Min fundering är så här. Ska man inte kunna använda sig av färdtjänst och utöva den idrott man vill genom att kunna ta med sig sportutrustningen i taxibilen? Vad säger Åsa? Det här som Stefan Jansson pratade om, det känner du igen och det känner många av parasportarna igen. Ja. Det är helt orimligt. Ja, på ett sätt är det orimligt. Och det som är hela liksom grunden till det här, det är ju att färdtjänsten ska vara ett komplement till den kollektivtrafik som finns. Bussar, tunnelbanor, pendeltåg. Och du får inte ta med dig din racercykel på bussen eller vad det nu är för någonting du har. Så att det finns en begränsning där och då applicerar man samma regler över på färdtjänsten. Att, nej, men det får man inte i kollektivtrafiken heller och därför ska man inte få göra det här. Så här behövs det här är det ett rent lagändring som behövs till för det här. För det är ju helt absurt att man faktiskt inte ska kunna utöva sin idrott därför att du inte får ta med dig en sport. Det är klart du får ta med dig tennisracket såklart. Men jag menar, som i det här fallet då, eller som vi hörde i tidigare inslag om sitski eller vad det nu kan vara för någonting, så behöver man ju kunna få göra det för att kunna utöva idrott. Per Lodenius, borde inte det här kunna fixas? Ja, men absolut. Jag håller med.
Åsas exempel väldigt bra också när det handlar om att kollektivtrafiken, så får du ta med dig dina skor när du ska till din rugbyträning. Och då måste du kunna få ta med dig rullstolen också, för det är faktiskt dina skor i den här till rugbymatchen. Men du använder ju inte dina promenadskor när du spelar rugby, och du använder inte din promenadrullstol när du spelar rullstolsrugby. Så enkelt är det ju. Jag har behövt en regeländring. Jag tror att vi behöver se över mera, så att det blir en mer individuell anpassning. Mm. För det handlar ju inte om att man ska kunna åka till IKEA och köpa en bokhylla och ta med sig på färdtjänsten, så att säga. Så för det gör det ju inte med SL-bussen heller. Utan det handlar om att man ska kunna, och det är hela tanken bakom den här typen av hjälpmedel som färdtjänst och så vidare. Det är ju att du ska kunna leva som andra, vad nu det är. Leva som andra innebär att jag själv ska kunna välja idrott, jag ska kunna ha en aktiv fritid. Och det kan jag ju inte ha om jag inte har möjlighet att kunna ta mig till idrotten och ha med mig den utrustning jag behöver ha med mig, min egen personliga utrustning. Mm. Det lär ju inte vara första gången du hör den här diskussionen, Per. Var tar det här stopp i det politiska arbetet? Ja, alltså, jag tror att det är två delar. För det första så är det så att när det handlar om färdtjänsten, så är det ju kommunerna som ger färdtjänst, så att säga. Och man är alltid lite försiktig på statlig nivå, om jag ska erkänna, att göra nya lagändringar eller regeländringar som kan innebära att det är en ökad kostnad för, låt säga, kommunerna i det här fallet. För då måste man också statligt kompensera det, och då blir man lite försiktig med det. Men jag tror att här behöver vi ha en bredare och större översyn. Och egentligen kanske en utredning då, för att se hur kan vi underlätta för personer som har funktionsnedsättning att kunna också ha en aktiv fritid. Jag tänker, Per, att det man skulle kunna göra, det är ju jag har också färdtjänst, och i mitt färdtjänsttillstånd så står det att jag har rätt att sitta i framsätet, till exempel i taxin. Och då skulle man kunna göra något liknande här, att man har den här personen idrottar och har rätt att ta med sig sitt fritidshjälpmedel. Eller vad det nu är, så att man villkorar det. Och det är ju ingenting man behöver villkora livet ut, utan det kan man ju villkora på liksom en tidsbegränsad period i sådana fall, om det är så. Mm. Det här måste ju också vara väldigt enkelt att få det här. Liksom, ja. Så att säga. Det får inte vara för mycket byråkrati heller för individen som behöver det här. Och när vi pratar om det också, att pröva olika idrotter, det är samma sak också, om du ska pröva på olika saker så och utrustning med, så att säga. Och då ska det inte vara så att du ska kanske behöva vänta 3-4 månader för att kommunen ska ändra ditt tillstånd. Nej. Att kunna ta med. Det måste ju vara enkelt där. Men jag tror att vi behöver göra en bredare översyn rent generellt. Alltså, vad kan jag få för hjälp för mycket utrustning? Vad behöver jag hjälp för när det handlar om exempelvis färdtjänst? Vad med ledsagare? Jag själv träffade för ett par år sedan en tjej som hade fått erbjudan om att provspela med landslaget, flicklandslaget i basket. Och det skulle ske i Göteborg, hon var själv från Stockholmstrakten. Hon kunde inte ta det för hon behövde ha en ledsagare med sig. Men hon har inte den 24 timmar om dygnet. Alltså kunde hon inte åka ner, för en ledsagare kan inte åka med gratis, så att säga, under de timmar hon sitter på tåget och så vidare. Så hon fick tacka nej till chansen att provspela för att vara med i landslaget. Mm. Jag menar, så här, det måste finnas en större individuell möjlighet. Och jag tror att det vi behöver titta över, hur regelverket kan underlättas för dina fritidsvanor, men i det här fallet också sen kanske blir elitidrottare. Vi ska prata mer om det här med assistans och ledsagarhjälp och så, som också är ett sätt att hantera och komma vidare i den här hinderbanan. Men jag vill bara sticka in en fråga som är bred och generell, som ett problem som vi från parasporten stöter på. När du nämner att man från statlig nivå inte vill lägga ökade kostnader i knät på kommuner, så är det lätt att förstå. Det vi har visat i flera undersökningar är ju vilka samhällsvinster det innebär när folk får möjlighet att idrotta. Och det där är ju, upplever vi, ett lite siloproblem, att samhällsvinsterna uppstår på ett konto och de väsentligt mindre investeringarna på ett annat. Hur ska vi kunna komma åt det där? Ja, jag håller med, det är precis så där det är. Sen så vad jag menar med kostnad var det så att staten ska då kompensera kommunerna när kommunen får en ökad kostnad på grund av att staten inför en ny reglering eller en ny lag. Absolut. Och det är därför staten är inte försiktig där. Nej, men det här är ju ett problem.
problem därför att vi ser det som sagt som stuprör. Och där färdtjänsten här är ju ett väldigt tydligt exempel. Vi pratar om att färdtjänsten ska vara istället för kollektivtrafiken. Och sen plötsligt då, jag vill få ta med det stora föremål som en rullstol på kollektivtrafiken. Nej, men jag har ju färdtjänsten därför att jag har behovet av de här rullstolarna. Mm. Och, så att, och då blir liksom, som du säger, två olika stuprör. Och precis som du säger, det här är ju, det är en vinst. Ju fler vi får att aktivera sig, både på sin fritid men också i arbete och på andra sätt. Ju fler vi får som aktiverar sig på det sättet, desto bättre mår hela vårt samhälle. Mm. Så att det är en vinst både ekonomiskt men också hälsomässigt. Och då har vi bättre hälsa, ja, då får vi bättre ekonomi. Så att jag håller med dig. Och det här är ett problem att vi pratar om de här stuprören. Där försöker bland annat jag att sitta mera parallellt och titta på de här sakerna. Vi pratar väldigt mycket parallellt. Så det här är både en socialförsäkringsfråga, det är en fråga för socialutskottet, det är också en fråga för utbildningsutskottet och det är en fråga för mig i kulturutskottet. Mm. Det hänger ihop. Det här är inte så att jag kan sitta och säga en sak och så sitter en kollega och säger någonting annat i ett annat utskott. Men det är det här jag tänker, Per, att det som jag kan uppleva ibland att det blir liksom att det haltar lite. Därför att om jag sätter mig ner på min rumpa och inte gör någonting, då kan jag få enormt mycket stöd och resurser till mig. Men om jag vill klara mig själv, då kan jag behöva mindre resurser för att kunna göra det. Det är inte så att min funktionsnedsättning försvinner bara för att jag bestämmer mig för att leva ett aktivt liv. Men då saknas den här skvätten som egentligen ska ligga inte på en individnivå utan på en strukturell nivå. För att vi som vill leva ett aktivt liv och har möjlighet att göra det, det ska jag också säga, att det är ju också begränsat av det. Att det är ju den delen man skulle vilja få till, för det handlar inte om, tror jag, så jättestora pengar i det allmänna. Men får man till det där, då tror jag att mycket skulle kunna förändras. Mm. Nej, men det är som du säger, vi måste både titta på individnivå, tror jag ändå så att säga. Men också är det strukturell nivå. Jag tar återigen det här med parasportbiblioteket bara som vi pratar om. Det är en struktur vi vill bygga upp. Men det skapar ju flera, möjlighet för flera, men det innebär inte att vi ska tvinga alla. Bara för att du har en diagnos eller en konstaterad funktionsnedsättning så ska du utnyttja biblioteket. Utan det är liksom en möjlighet för att, som du säger, den som vill aktivera sig. Vi tvingar ju inte alla som inte har funktionsnedsättning att vara med i en idrottsförening, men det är en möjlighet. Mm. Och den möjligheten ska ju finnas för alla, oberoende av vilka förutsättningar du har. Mm. Bra. Jag tror att vi behöver titta över alla de här strukturerna. Och jag tror också att det här är faktiskt, har jag också motionerat om, och jag ska prata om, nämnt om det här, att det här med tillgänglighet, vad är tillgänglighet? Vi har ingen nationell definition av det exempelvis, så det ser olika ut också mellan regioner och kommuner. Mm. Så vi kan ju inte heller, så att säga, jämföra och säga att det här blir en bättre tillgänglighet exempelvis för att kunna idrotta. Därför att vi har ingen definition av vad tillgänglighet egentligen är. Vi pratar om tillgänglighet, vi måste göra mer tillgängligt. Men vad innebär det när vi, så att säga, gör jämförelser? Vi går vidare och lyssnar på Frida Lund, bordtennisspelare som också jobbar som lots på KUL i Malmö i sommar. Hon har lite tankar kring assistans. Hej, Frida här. Jag har en fråga angående assistans och fysisk aktivitet. Det är svårt att komma igång att idrotta utan stöd eller hjälp om man har en funktionsnedsättning. Jag själv hade aldrig kunnat träna, tävla eller åka på läger utan assistans. Men jag vet tyvärr idag personer som inte får assistans för att idrotta eller vara fysiskt aktiva. Därför borde reglerna göras om. Min fråga är då, vad gör ni politiker för att underlätta för beslutsfattarna att kunna tillgodose ert politiska krav? Så att vi faktiskt kan idrotta och vara fysiskt aktiva och att det ska ingå i ett dagligt behov. Åsa, där känner vi också igen Fridas beskrivning där. Vad är din kommentar till det och vad är vårt krav för att det här ska bli bättre? Ja, men det här är ju för många precis en förutsättning för att kunna vara fysiskt aktiva. Så behöver man den här extra armarna och benen för att det precis ska vara möjligt att kunna komma in i ett aktivt liv. Och där ser det ju så olika ut, precis som Frida var inne på. En del får och andra får inte. Och det är det här som blir så otroligt svårt, att man måste bo på rätt ställe eller man måste ha rätt handläggare eller man måste...
Nej, men det är bara, det är sorgligt att det blir på det viset. Per Lodenius, vad säger du om det? Nog borde det kunna vara samma villkor överallt. Ja, nej, men det är ju precis det här vi har sett, och jag har jobbat med det här i många, många år. Att vi ser att det bedöms så helt olika. Och också i det här fallet då också, om det är en fritidsaktivitet, eller som kanske till och med en fridag, mer en fritidsaktivitet för den, om jag förstår det. Då helt plötsligt så ska det räknas som ett arbete, och man har också olika behov över tid också. Här måste det bli tydligare individuellt vilka behov man har. Men det måste också att du kan också få det stöd du behöver ha. Och som sagt, det här skiftar ju över tid också. Sen är det också viktigt då att kunna välja sitt eget stöd. Mm. Att kunna styra över det stödet man behöver ha. Mm. För att även om man har en likartad funktionsnedsättning mellan två personer, så är behovet av stöd olika på grund av vad man gör på sin fritid. Mm. På grund av vad man själv också känner att man klarar av. Mm. Så därför oss allihopa, vi klarar av olika saker. Vi har olika kunskaper, även om vi kanske verkar ganska lika för en betraktare utifrån. Mm. Så att här tror jag vi behöver titta mer på den individuella möjligheten att kunna påverka sin assistans och sitt stöd. Och sen så måste vi vara tydliga med, för det är inte överallt heller, precis som du säger, att det ser olika ut mellan hur man bedömer i olika kommuner och inom olika regioner när det handlar om stödet. Vi måste också vara tydliga med att det handlar också om stöd för fritidsaktiviteter. Det handlar inte bara om att kunna komma till och från ett arbete eller kunna ha något daglig verksamhet på något sätt, utan det handlar också om att kunna ha en aktiv fritid, och ett aktiv fritid som man väljer själv. Mm. Och då har man olika behov av stöd också utifrån det faktiskt. Men jag tänker också att där är det är inte så många som ifrågasätter om en elitidrottsman som Charlotte Kalla eller Duplantis lever på sin idrott. Men när det kommer till våra led, då hamnar vi igen i den här bidragsdelen, och då ska det ges... Då är det stipulerat kring hur de här bidragen ska ges. Och det är där jag tänker, om man då istället kan lyfta hela den här till en strukturell nivå i tänket, som naturligtvis ska göra individuella insatser. Men precis som Per, jag måste ju kunna få välja att leva det liv som jag vill leva. Mm. På samma sätt som andra kan välja att leva det liv som de vill leva. Ja, nej, men det handlar inte om att alla kommer bli elitidrottare och alla kanske inte vill spela pingis. Nej. Men det handlar om att jag ska kunna ha den möjligheten, att om jag har både den viljan och den kanske talangen, så måste jag kunna satsa på det, precis som den som inte sitter i rullstol och spelar pingis. Ja. Men då behöver jag ha förutsättningar. Sen så absolut så är det så att även om jag har funktionsnedsättning, så kanske jag inte har förutsättningar för att bli pingisstjärna, därför att kanske det är föräldrar som kan skjutsa, eller det finns ingen bra pingisklubb i närheten. Men det är annat strukturellt. Eller så kanske du inte kan spela pingis. Nej, precis. Men det behöver inte vara min förutsättning. Som sagt. Nej. Då kan det vara något annat jag ska satsa på. Men det får inte vara mina egna personliga funktionsnedsättningar som gör att jag inte har en möjlighet att ens få försöka. Mm. Då, Åsa, tackar vi Per Lodenius, Centerpartiet, så mycket för det här samtalet om hur vi får mer parasport i Sverige. Eller hur? Något sista ord? Nej, men jättebra samtal, och det, ja, vi har en vän i Per i det här arbetet, och det känns väldigt tryggt att ha någon som hjälper till och driva de här frågorna, för det behövs. Tack så mycket. Tack.